klockan då? Då är det fritt framåt. Ja. Kan man inte påstå, ej, han fuskar. Ja. Hon sitter för sin egen elev. Ja. Nej, men att jag inte tränar någonting nu så har jag så dålig koll. Nej, precis. Du har säkerligen, jag tänkte säga, säkerligen ingen koll på vem jag har och vilka nej. De är och så. Ja, Isak vet jag. Han har drömman tränade när jag var, men han var ju inte så här liten. Ja. Jag kommer ihåg Isak. Tråkig match, men det är så att de är väldigt försiktiga för att bägge klubbkamrater också. Så det är finalplats nu, vet du. Ja. Vi tittar på det sen. Ja, i så fall så får någon av oss skicka igen. Absolut. Jag hade ju dig, men sen du vet, du försvann ju att jag visste inte vad som hade hänt. Som min fru sa, din pojke har gått till mobilen och tagit bort lite kontakter på dig. Jag var fan. Så what the fuck, så borta. Med tillbehör som återgås mot beskrivning. Motstånd till min pojk i finalen. Jag tror att jag är viktig att åka. Ja. Som mina har lagt av. Ja, vad hände? Som har lagt av. Han går musik. Precis. Du vet, i den åldern det är mycket svårt. Musik och tjejer och hela. I den åldern det är jättesvårt att hålla dem i sport. De vill hellre gå och göra bajs. De är duktiga. De är duktiga. De Vi måste ju försöka få upp Sverige upp till den nivån. Det är meningen. Nu kan du köra. Kör. Nej,
den bara börjar blinka. Men när en dator gör det,